Hejsan mina damer och herrar. Den här liven som var idag. Jag får tacka alla som var med där. Christer, arga utlandssvensken, Hasse och alla och allihop. Ingen glömd. Lastbilschauffören. Han är utomordentligt trevlig. Alla är trevliga. Det var den bästa liven jag har varit med på. Och vi har ju varit med på några. Och jag ser fram emot nästa live igen. Och jag får ju säga så här. Det strulade ju för både mig och Hasse. Men jag vet inte. Jag fick bara se mig själv. Jag såg inte alla de andra. Men till slut när jag satt på mobiltelefonen. Då kunde jag se liven där. Så då fick jag ju se allihop som väl var. Men jag hoppas av hela mitt hjärta att det kommer att fungera perfekt nästa gång vi råkas. Och att det inte blir något strul med min dator. Så att, men det är sånt som händer. Och det, tekniken kan ingen rå över. Och det är klart att de försöker väl kanske med alla till bud stående medel och försöker att stoppa vi som vill säga några sanningens ord. Och då vill de kanske till och med strula till med tekniken för oss. Vem vet det? Jag vet inte. Det kanske är bara jag som tycker det, men jag är glad över de som är så duktiga på tekniskt sätt som SA70 och många andra som klarar av det här med tekniken. Ja, Hasse och jag kanske inte är så där jätteduktiga, åtminstone inte jag. Så att, men vi lär oss, även vi. Men tack än en gång för en trevligt sällskap på tuben. Det tycker jag är verkligen, det går inte att förklara med ord. Jag var jätteglad i alla fall. Men som sagt var, avslutningsvis så vill jag säga det att jag hoppas verkligen att det fungerar till nästa gång för min del också. Så man kommer med ifrån början. För det är liksom lite trevligare då. Men jag har tittat på den här videon faktiskt flera gånger. Jag vet att Christer säger det att han brukar inte gå tillbaka och titta på några videos. Kanske, jag vet inte. Men jag gör det för jag tycker det här var så roligt alltså. Vilket fall som helst. Så har jag försökt att titta på den här sidan lite grann. Och det kanske var det som orsakade att det strulade till sig. För att om datorn eller vad det man är, vad man ska tänka på, strulade till, gjorde så att det strulade till sig för att jag skulle. Det kanske uppfattas som att jag skulle sända, men det skulle jag inte göra. Så jag ska försöka allt vad jag kan för att rätta till felet. Men ha nu en så trevlig helg ni kan ha. Och prenumerera, det är gratis. Tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då. Får jag lov att säga tjingeling? Ja, det får jag. Hej då.